de här gitarrerna heter alltså Barnes Marvin. Det är lite speciell gitarr som byggdes till Hank Marvin i Shadows 1964. Och sen gjordes det en jubileumsmodell 2004. Och jag är den första i Sverige med den här gitarren. Så att jag är ganska stolt över det. Nummer 32 utav 2004 gitarrer.